Det finns flera olika sätt att skydda sig mot graviditet. Ungdomsmottagningen har barnmorskor som kan hjälpa dig att hitta den metod som passar just dig. Om du har missat att använda skydd så kan du komma till oss på ungdomsmottagningen för att hämta akutpiller. Det är gratis och du kan ta en sån tablett upp till 5 dygn efter ett oskyddat samlag. Om du misstänker att du är gravid så kan du komma till oss för att göra ett graviditetstest. Det kostar ingenting och du får beskedet eller svaret bara inom några minuter. Om du är gravid så är det du som bestämmer, och bara du, om du vill fullfölja graviditeten eller om du vill göra en abort.